Två personer har knivskurits vid Årstaskolan i Stockholm enligt uppgifter till Expressen. och Dessa två ska vara skadade. En stor polisinsats pågår just nu och polisens presstalsperson Tove Hägg bekräftar att två personer är skadade. och Detta ska ha skett utomhus. En av dem uppges vara en man i 20-årsåldern och en person ska vara knivhuggen i ryggen, enligt vittne på plats. Båda målsägarna är förda med ambulans till sjukhus. och Polis har spärrat av brottsplatsen och har inlett en publicerad som grov misshandel. Detta skriver polisen på sin hemsida. Polisen som arbetar med detta är dels på brottsplatsen men även i närområdet för att se ifall några personer har sett eller hört något. I arbetet använder polisen också olika kompetenser såsom områdespoliser och hundförare. Och en person ska vara gripen nu och en annan jagas i nuläget.